Nu Emil, är du välkommen fram. Emil är ju en av våra ALT-studenter som alltså läser Akademi för ledarskap och teologi och utbildar sig till ledare i kristendom, höll jag på att säga. Pastor eller annan typ av ledare i kristen verksamhet. En annan sitter där bak vid ljudbordet och Oskar här som talade alldeles nyss är ju en tredje som just nu har studieuppehåll. Men vi ber för Emil så ska han få predika. Himmelske far, tack för att du är här. Tack för att du talar till oss. Kom till Emil och låt hans ord få bli dina ord. Låt hans tankar få bli dina tankar. Låt han förmedla det du vill ha sagt till oss idag. Kom och smörj honom, kom och led honom. Kom och forma den här predikan, Herre. Hjälp oss att lyssna och att vara öppna i våra sinnen och hjärtan och ta emot det du vill säga till oss. I Jesu namn. Amen. Amen. Ja, tack så mycket. Ja, mitt namn är som sagt Emil. Och jag har fått förmånen att hålla i predikan idag. Jag tror att alla här inne har en förebild. Eller har haft i sitt liv. Det kan vara mamma, ens pappa. Det kan vara någon nära vän eller en ledare i kyrkan. Ja, det som jag skulle definiera en förebild är någon person som har gått före och visar på något som man kan bli. Något som man själv vill eftersträva och ha en del utav. Ett exempel på en förebild i mitt liv, det har varit min pappa. Jag var väldigt hyperaktiv, om man får säga så, som barn. Var lite överallt och fick för mig väldigt mycket olika saker. Men som tur var min pappa en väldigt tålamodig far. Som trots mina påhitt så visade han mig ändå liksom ett tålamod och ett lugn. Som jag känt att det där vill jag sträva efter. Det där vill jag efterlikna. Som har gjort att jag sökt det. Och det finns flera stycken områden i livet man kan ha förebilder, eller i flera. En person kan vara en förebild i flera stycken olika områden. Och en annan förebild som jag har haft, det är min fotbollstränare, som även var min ungdomsledare, som visade mig att i sport att men det är ju roligt om man uppmuntrar varandra och att man behöver ju inte alltid vinna, även fast det är ju kul att vinna, men det är ju roligt, det andra laget måste ju få vinna någon gång också. Så att, ja, just några personer som verkligen får en att formas till en bättre person. De som lever nära en. Och det finns ett område i livet som jag tror det är viktigast att ha en förebild. Och det tänker jag är sin vandring på tron. Med Jesus som kan ha gått före och kan hjälpa en med olika typer av brottningar, funderingar. För om vi ska vara ärliga så är det ju inte alltid lätt vad som står i Bibeln. Och det är ju inte lätt att sitta och kryptera det själv. Så då kan det vara skönt att ha någon att diskutera med. Och en som har betytt väldigt mycket för mig där, det är, jag vet inte om några ni känner honom, en Samuel Wallston som är i Pingstkyrkan här, som jag träffade på min konfirmation, som har varit med mig i min vandring med Jesus och hjälpt mig med funderingar jag haft kring tron, kring ledarskap och bara allmänt hur är man en bra kristen i samhället. Och när jag tänkte på det, liksom det här med förebilder i kristna tron, så kom den här bibelversen till mig i Efesierbrevet 3, 18 och 19. Då ska ni tillsammans med alla de heliga kunna fatta bredden, längden och djupet och lära känna Kristi kärlek som går bortom all kunskap. Att vandringen med Jesus, det är ju inget man ska göra själv, utan det är med varandra. Och hjälpa varandra och se det bättre i en själv och i andra människor. Jag tänkte börja en berättelse som nog ni många har hört talas om redan. Det är när Petrus ska gå på vattnet.
tänker ta det där. Jesus har ju nyss, eller Jesus har haft nyss haft undervisning och han säger bara, men till lärjungarna, åk ut ni i båten så kommer jag sen till er. Så de gör ju, åker ut. Men det blir ju storm på vattnet. Och sen kommer Jesus gående, men det står ju först att de blir rädda. Och varav han säger ju, var inte rädda, det är jag. Och Petrus i den här berättelsen tycker jag brukar vara känd för han som, ja, han är ju den som sjunker, han som tvivlar. Men jag tycker det är ju bara han som vågar stiga ur båten. Att han visar, han vågar ta steget och gå på vattnet för att lära känna Jesus ännu mer. Sen vet vi ju, ja, hur det gick, att han såg vågen i omständigheterna och började sjunka istället. Men som tur är var ju Jesus där och hjälpte honom upp igen. Och när jag funderar på liksom den berättelsen och bara kring det så känner jag bara, men det är ju så lärjungaskap är också, att det är som att lära sig att gå. Att man måste ju ta sig upp igen om när man faller. Och ständigt öva, öva och öva. Och även när man har lärt sig att gå bra så kan man fortfarande halka till och behöva kliva upp igen. För ingen kan ju garantera att inte ramla när man går, även fast man kan det bra. Men något som jag tänker är den viktigaste förebilden, det är ändå Jesus. Hans exempel. Och ja, tillbringa tid med honom, som Oskar sa tidigare, det är hos Gud man hittar hem. Och jag tänker att, ja, det var väldigt bra sagt. Just det här att bara, ja, det är med efterföljelsen och i Jesus närhet som vi verkligen hittar vilka vi är och hur vi kan bemöta andra. Ja, och sen, ja, men då kan man tänka bara, ja, men på vilket sätt bemötte Jesus människor? Och då tänker jag framförallt på den samariska kvinnan vid brunnen i Johannes evangeliet 4:42. Där han liksom gick och satte sig och bad henne om dricka eller vatten. Att hon är van där att gå till brunnen varje dag. För hon behöver vatten för att leva. Liksom, men varje gång hon kommer hem kommer ju vattnet att slut. Och då behöver hon gå till brunnen igen. Hon vet att när man blir törstig måste man gå till brunnen. Men Jesus, han talar till henne på ett språk som hon förstod. Att han, om man dricker av hans vatten så blir man aldrig törstig igen. Han mötte liksom henne där hon var. Och på samma sätt tänker jag när Jesus kallar Simon och Andreas till lärjungar. Att det, då, de är ju fiskare och är van med de termerna. Och liksom, det är deras svar då. Han kom, säger till dem, kom, låt, jag ska göra er till människofiskare. Och ja, det fick mig att fundera. Liksom, hur kan vi finnas i människors vardag och prata på det språk som de förstår? Vara förebilder i deras verklighet. Och det är just det, Jesus sammanfattar ju lagen i Lukas 10:27, där han skriver så här: du ska älska Herren din Gud med hela ditt hjärta, hela din själ, med hela din kraft och med hela ditt förstånd och din nästa som dig själv. Att det där, just det handlar om att älska. Och Jesus visar det väldigt tydligt i hela sitt liv, hela sin tjänst, att han såg människan först, fråga vad kan jag göra för dig? Och att det är ett stort liksom föredöme att ta efter, tycker jag. Och att vi kan hjälpa varandra på den och förstå, som vi har sagt tidigare, djupet, bredden och längden på Guds kärlek. Men det jag kan uppleva är svårast med den här sammanfattningen som Jesus gav, det är just det här att jag ofta glömmer bort den delen att älska mig själv. Att bara, men älska Gud, det är ju en självklarhet. Älska andra, ja. Men älska andra som dig själv. Att jag ständigt måste påminna sig om, bara, ja, men jag är också värd att älskas. För jag är ju närmast mig själv och min största kritiker. Jag vet ju allt jag har gjort, men ändå det där att veta att Gud, han älskar dig för den du är.
Och som Petrus, det var tokigt, men ändå hjälpte upp igen. Och jag tänkte, just det tänkte jag på en berättelse när de satt vid påskmåltiden, Jesus och lärjungarna. Och Jesus säger till dem att han kommer bli förrådd och dödad. Och då Petrus, som jag pratade om tidigare, bara, nej men Jesus, vad som än händer, jag kommer inte förråda dig. De andra kanske gör det, men jag kommer aldrig förråda dig. Och sen säger Jesus bara, ja men innan tuppen går kommer du förneka mig 3 gånger. Han bara, nej men det kommer aldrig hända. Jag kommer alltid vara vid din sida. Och de som kan berättelsen vet ju att Petrus förnekade Jesus 3 gånger. Och jag kan försöka tänka mig in, bara, men hur kändes Petrus? Säger, han har lovat Jesus verkligen. Bara, nej men de andra kan göra det, men inte jag. Att vi lätt kan tänka, bara, men det kommer aldrig hända. Men när det väl händer så klandrar vi oss själva. Och jag tycker det är så fint sen när Jesus möter Petrus sen efter han har uppstått. Så jag tänkte läsa det stycket från Johannes 21, 15 och 19. När Jesus hade ätit sa Jesus till Simon Petrus, Simon Johannesson, älskar du mig mer än de andra? Han svarade, ja herre, du vet att jag har dig kär. Jesus sa till honom, för mina lam på bete. För andra gången frågade han, Simon Johannesson, älskar du mig? Han svarade, ja herre, du vet att jag har dig kär. Jesus sa till honom, var en herde för mina får. För 3:e gången frågade han, Simon, Johannesson, har du mig kär? Jesus, har du mig kär? Han svarade, herre, du vet allt. Du vet att jag har dig kär. Jesus sa det, för mina får på bete, jag säger dig sanningen. När du var yngre, ja, där är klart. Men just det här att ja, men Jesus kunde ha sagt till honom, bara, amen, vad var det jag sa? Du förrådde mig. Eller, ja, han kunde sagt, bara, det där var ju väldigt tokigt. Jag hoppas att du verkligen ber om ursäkt för det här. Men sån är inte Jesus. Han sa bara, men har du mig kär? Han mötte honom där han behövde. Jesus sa precis det han behövde höra. Och jag tänker att ibland kan vi behöva påminna oss att vi behöver de orden också. När vi känner oss nere. Just det att vi har gjort det tokigt att hjälpa varandra. Att se vårt värde och se andras värde, att som jag sa tidigare, att det är någonting vi gör tillsammans, inget vi gör själv. Och jag tänkte på också Johannes 13:34, att när Jesus säger att de ska se att ni tillhör mig på hur ni älskar varandra. Just det att lärjungaskapet och efterföljelsen har sin grund i kärleken. Och jag tänkte att liksom uppmana och fundera kring bara vilka förebilder har vi i vår närhet. Hur kan man uppmuntra på ett annat sätt? Man kanske tar dem för givet ibland. Eller inte sagt att man uppskattar dem så mycket. Och vilka har vi som vi kan se upp till en? Och hur kan vi hjälpa dem att få visa sitt bästa? Jag tänkte be nu och sen få lovsångstimmen kommer upp, och det finns möjlighet för förbön längst bak. Så jag tackar Jesus att du älskar oss oavsett vad vi gör, herre. Jag ber dig om att du bara vägleder oss, fortsätt vägleda oss och hjälp oss att se varandra och stötta varandra, herre. Att
Ja, att vi får ta fram det bästa ur varandra. Jag tackar dig bara för allt du har gjort för oss. Och de goda planer du har framöver, Herre. Amen.